22-21 med matte 2B och matte 2B CVUX och matte 2A 23-21. Lösa ekvationen x upphöjt till 2 minus 4x plus 1 är lika med 0 med lösningsformel. Svara både exakt och med två decimaler. Med exakt så skriver jag med två decimaler, ni får räkna det själva. Och då behöver man bara miniräknare med det. Ska vi titta? Har vi pi nu då, som är negativ 4, q som är 1. Så har vi x är lika med negativ, negativ pi dividerat med 2 minus roten ur negativ pi som är 4. Så då. Negativ 4 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus 1 q är 1. Har vi positiv 4 dividerat med 2 är 2 plus minus roten ur. Vi har också negativ 2 upphöjt till 2, det blir 4 minus 1. Ser ni att plus minus roten ur 3. Det var den som vi fick. Att svara exakt så är x av 1 är lika med 2 plus roten ur 3. Och den andra, x av 2 är lika med 2 minus roten ur minus roten ur 3. Det här är exakt. I miniräknare, ni kan använda dem. För man använder den miniräknare, ni får, jag visar kanske den första. Här har vi 2. Nej. Exit, exit. Men nu tar jag den första och sen x. Så 2 plus roten ur shift 3 x. 2 decimaler 0,73 och sen negativ 0,73 den andra. Nej, förlåt. 1,73 den andra. Alltså 2 minus roten ur 3. Lika med 0,26. 2 minus 1, oh, 0,26 då. Det här är större fortfarande. 3. 1,73. Så 2 minus 1,73. Så 0,27. Och det var de som ni får.